Hej, ursäkta, kan du hjälpa mig? Hej, självklart, vad har hänt? Jag har tappat mitt badge till porten. Och nu kommer jag inte in i huset. Oj då, vilken otur. Bor du här? Ja, jag bor på 3:e våningen, lägenhet 34. Okej, då ska jag öppna åt dig. Tack så mycket, det är verkligen sent nu. Ja, klockan är över 11. Har du letat efter ditt badge överallt? Ja, jag har kollat i väskan och fickorna. Jag tror att jag tappade det på bussen. Det händer ibland, du är inte ensam. Jag är alltid lite stressad efter jobbet. Jag jobbar som sjuksköterska på Sahlgrenska. Oj, då har du långa dagar ibland. Ja, idag slutade jag klockan 10. Det är ett viktigt jobb du har. Tack, jag gillar att hjälpa människor. Vad heter du förresten? Jag heter Anna Lundström. Och du? Jag heter Per. Jag är husets nya vaktmästare. Trevligt att träffas, Per. Detsamma, Anna. Hur länge har du bott här? Jag har bott här i 2 år nu. Jag flyttade hit från Karlstad för jobbet. Jag är från Umeå, så Göteborg är nytt för mig. Ja, Göteborg är en fin stad, men det regnar ofta. Haha, ja. Idag var det mycket regn. Jag blev helt blöt när jag gick från spårvagnen. Det är typiskt västkusten, eller hur? Ja, precis. Har du bott här länge? Nej, bara 3 månader. Jag trivs bra, huset är lugnt och trevligt. Det tycker jag också. Bra grannar och nära centrum. Här är din port. Vill du att jag följer dig upp? Nej tack, det är lugnt. Jag klarar mig. Okej. Vill du att jag spärrar ditt badge? Ja, gärna. Jag vill inte att någon annan hittar det. Jag gör det imorgon bitti. Perfekt, tack så mycket. Har du någon extra nyckel hemma? Ja, jag har en reservnyckel i hallen. Bra. Då behöver du inte oroa dig i natt. Vad gör en vaktmästare på dagarna här? Jag lagar saker, fixar lampor och hjälper hyresgäster. Det låter som ett varierande jobb. Ja, varje dag är olika. Har du alltid jobbat som vaktmästare? Nej, jag var snickare förut i Umeå. Kul! Gillar du att jobba här i huset? Ja, det är trevliga människor och bra stämning. Det känns tryggt att ha en vaktmästare nära. Tack, jag försöker hjälpa till så mycket jag kan. Har du familj här i Göteborg? Min fru bor här, men barnen är vuxna. Vad gör dina barn? Min dotter pluggar i Lund och min son bor i Stockholm. Vad roligt! Jag har bara en katt hemma. Jag gillar katter. Vad heter den? Hon heter Maja. Väldigt busig. Katter kan vara riktiga personligheter. Ja, hon väntar nog på mig nu. Då ska du få komma in snabbt. Tack igen, Per. Du är verkligen snäll. Ingen fara, det är mitt jobb. Jag ska vara mer försiktig med badge nästa gång. Det är lätt hänt, särskilt när man har mycket att göra. Ja, det är sant. Om du behöver hjälp, ring på min dörr. Tack, jag ska komma ihåg det. Sov gott nu och hälsa Maja från mig. Det ska jag göra. God natt, Per. God natt, Anna. Ha en fin kväll.